Vi ska titta lite på hur man använder en Texas-räknares funktionstabell för att beräkna funktionsvärden. Vi börjar med att mata in en funktion. Vi tar en andragradsfunktion den här gången. Vi börjar med att titta lite på grafen. Sen går vi till second graph. Det är alltså table. Den tar oss till värdetabellen. Vi kan nu bläddra fram och se att funktionsvärdet för x lika med 4 är minus 3. Vi kan ställa in tabellen och sätta ett startvärde och använda en steglängd för tabellen. Vi sätter den till 0,5. Sen tittar vi på tabellen igen och då är x-värdena, hoppar de med 0,5 varje gång. Vi kan byta funktion direkt genom att promenera upp till y1 och ändra funktionen längst ner i fönstret. Vi kan titta på den nya funktionen. Men för att mata in lite udda värden som 6,2, då kan vi sätta tabellen till att fråga efter x-värden. Då får man mata in de x-värden man vill ha.